Bra det med sig. Oj, hund. Ja, ganska intressant byggnad. Hingst gör inte med. Vi tar en annan resa när man blir lite äldre och pensionär. Ja, springer förbi. Här har vi ingången till Bladomuseet. Det hinner liksom inte med sånt tjafs. Ja, däremot har de ju en fantastisk trappa här. Man kan köra lite backträning, vilket jag gör. Det hänger med. Det är nyttigt. Trappor är bra. Ja. Det är alltså utanför ingången till Bladomuseet som jag springer förbi här. Här har de en bra trappa. Jag kör igen. 10 gånger.